Vi ska till Zanzibar. Ja, vi ska till Zanzibar. Nej men alltså, vi ska till Zanzibar. Vi ska till Afrika. Nej men vi ska till Zanzibar. Alltså. Vi ska till Tanzania. Okej, taxin kommer snart. We gotta go! Jag och Sandra sitter på planet nu. Allting gick supersmidigt. Alltså på riktigt. Ja, det gjorde det. Det var typ inga människor på flygplatsen. Vi är ju här 9 på kvällen, går i planet. Så att vi var här ganska sent på kvällen. Vilket jag tror var ganska bra. Det var inga köer till check-in. Det var inga köer till kontrollerna. Allt gick svinbra. Och nu sitter vi här. Vi ska flyga business. Jag tänkte visa er lite hur det ser ut när man flyger business med Ethiopian Airlines. På planet så fick vi en sån här gul liten necessär. Jag tänkte visa er vad det är som finns här i. Så det första vi har är en liten gullig tandkräm. Vi har alltså ett tandborste-set och det är skitviktigt. Vi ska ju flyga på det här planet hur många timmar som helst. Så innan vi lägger oss så kan det vara nice att borsta tänderna. Vi har ett litet gulligt lipsyl i väskan. Tandborste och handsprit. Jag har alltid med mig handsprit när jag reser. Så att vi fick det här i den här lilla bagen var bara superbra. En penna. Och sen så har vi den här borsten. Alltså den är så jäkla bra. Man kan veckla ut den så den kan på ena sidan och en borste på andra sidan. Och jag och Sandra älskade den. Vi har en ansiktsmask som är bra att ha. En liten tandpetare. Och sen så hade de lagt i öronproppar. Om det skulle vara så att det är en unge jävel på planet som skriker, så kan vi bara stoppa in de här. Vi har en ögonbindel. Det kan faktiskt vara skönt om man ska sova. Och sen har vi de här strumporna med typ 50 pluttar halkskydd ifall man skulle halka på planet. Sandra drog faktiskt på sig de här och de var supersköna, men jag tyckte det var lite kul att det var halkskydd på. Men gulliga var de. Jag köpte en liten baguette precis innan vi gick på, för jag åt ganska dåligt hemma. Skinka, ost och cream cheese. Men ew, vad är det där i? Det är tomat, aha. Flygresan gick jättebra. Hur länge flög vi? Typ 8 timmar. Nästan 8 timmar. Vi har mellanlandat i Etiopien och vi har 4 timmars mellanlandning här. Och sen har vi bara typ mellan 2 till 3 timmar kvar till Zanzibar. Så vi har tagit oss till loungen här. Sandra kollar på bonusfamiljen. Ja. Sista avsnittet. Och hon satt där. Jag bara, men gud, jag måste typ kolla. Ja, du måste kolla. Jag har inte gjort det. Och jag sitter här med min dator och håller på och går igenom lite vlogmas-klipp som ska upp till er. Det här kommer bli så bra. Alltså de är så bra så ni får inte missa det. Men vi har typ 2 timmar kvar innan nästa plan går. Alltså tänk, snart går vi ner där för stranden barfota. Vi kommer komma lagom till solnedgången. Barfota, ta en bärs, byta om till bikini. Oh. Alltså ni ser, jag ser ut 20 timmar senare, jag är helt förstörd. Alltså jag ser helt förstörd ut. Vi har en bilresa nu på cirka en timme, sen är vi framme. Vi har precis kommit fram och personalen har varit supertrevliga, informerat om allting, hjälpt oss med våra väskor upp och vi är bara så taggade. Vi hann se lite grann poolen och så hur det ser ut. Vi kommer gå en liten runda sen. Men alltså jag måste visa er boendet. Det är helt sjukt. Alltså vi bor
i ett torn. Vi bor här uppe, vi måste liksom, vi har en egen trappuppgång upp här. Hela vägen upp där, där är Sandra. Hello. Hello. Och där uppe bor vi, så ni ska få en liten tour. Jag skulle ju filma lite snyggt bara och visa att vi hade, hur stänger man av? Jag skulle visa att vi hade kokosnötter att snurra med. Men gud, det kommer jättemycket vatten nu. Hjälp! Ah, bra. Och det är jättevarmt. Shit. Och så här såg badrummet ut i alla fall. Det här är våran dusch. Alltså det är liksom lite cementformat bara. Och det jag tycker är jävligt nice. Och vi har ju dusch och toalett utomhus. Så jag har ändå sagt att på natten, Hakuna Matata. Det är det enda de har sagt sedan vi kom hit. Så jävla sköna. Men om vi behöver typ skita eller kissa på nätterna så får vi typ ropa på varandra. Alltså man går ju inte ut dit själv. Och möter en jävla babian. Sluta. Jävla, vad heter sån där raccoon? Om jag har förstått rätt från bilderna när vi bokade det här. Så det här är ju ett torn, vi bor här helt själva. Men vi har också vårt egna tak där vi kan sola på. Så att vi går upp och kollar. Alltså det är inte läge att boka det här om man är höjdrädd. För nu är vi fan högt upp. Det här är ramt. Wow. Sandra. Jag har sett att se här. Kolla. Oj. Vad fint det var. Fuck yeah. Alltså det är jättestort här uppe. Här uppe kommer vi spendera mycket tid. Och gud, jag rapar mitt i allt. Alltså jag måste visa er, jag vet inte om man kan se här uppifrån. Där ser ni lite av poolen. Och det här är andra boenden som folk bor i. Så man, de har liksom sina ute små terrasser typ. Så de går ju bara rätt ut i poolen. Och jag och Sandra valde ändå att boka den här. Som, vad heter det? Ah! Vad heter det? Men gud, där är ju stranden. Vi var ju så här, sir, where's the beach? Han bara, bror. Han bara, utanför. Den är precis där. En annan grej som jag tyckte var himla rolig, det är att för att ta sig till restaurangen som är vid stranden så måste man, nu ska vi se Sandra, vart är den där trappan? Där inne är receptionen. Och där finns en trappa som går upp dit. Man måste ta bron över där. Fortsätta ännu längre bort dit för att komma till restaurangen som är på stranden. Och det tyckte jag var väldigt häftigt faktiskt. Så jag tänker att vi byter om och sen så går vi dit. Let's go! Visst är boendet helt sjukt. Alltså det är riktigt stört. Jag har glömt att ta med trosor. Innan vi åkte från Sverige igår så stoppade jag in alla mina trosor i tvättmaskinen. Och sen skulle jag komma ihåg dem och lägga dem i torktumlaren och ta med dem hit. Nej, jag glömde, alltså jag fet totalt glömde. Så nu ligger de hemma i min tvättmaskin blöta. Så jag måste uppringa min pappa som bor närmast och har nyckel som kan gå dit och torktumla mina trosor. Och sen bara, men du kan bara köpa trosor här. Alltså vi bor verkligen, det är lite så mitt ut ingenstans. Man måste ta bil för att komma, alltså till de här marknaderna typ. Och jag vet inte riktigt hur vi ska. Nej, du får vara troslös. Jag får vara troslös. Alltså grejen är så här, vi var ju rädda att våra väskor inte skulle komma fram. För det fick vi höra är en stor risk. Så i mitt handbagage här har jag ändå packat med två bikinis, två par trosor. Det var det jag hade hemma som var rent. Så jag har två par. Om det är två par, det är två dagar till. Sen vänder jag dem ut och in, det blir två dagar extra. Jo, låt min kille.
Jag skojar. Fan vad äckligt. Nej men man har ju typ inte ens trosor på sig på sån här semester. Nej, det var bikini-underdelar. Bikini-underdelar. Så 10 dagar med 2 par trosor. Wow! Sandra? Ja? Jag har en liten surprise till dig. Så om du blundar. Eller alltså det här kanske är mer en surprise till mig själv. Jag vet inte vem det är som kommer bli glad. Varsågod. Nämen. Har du? Jajamän! Det är väl klart att du har. Nej men alltså om vi äter. Det är väldigt gott, men det är lite mer till dig, men det är väldigt gott. Om vi äter 4 bitar var om dagen så räcker det hela resan. 4 bitar? Ja. Mm. Ja, så vi börjar nu. Mm. Vilken ska vi börja med? Vilken tror du jag gillar bäst av de här 2? Oj. Jag tror dig. Vilken tror du jag gillar bäst av de här 2? Jag tror havssalt. Rätt. Okej, okay, och vilken tror du jag gillar mest? Daim. Ja, tack. Tror du daim? Jag fan väldigt daim. Det är fel på dem, men fan vad tråkigt. Men det är ju gott utomlands. Hemma äter jag inte det så ofta. Oh my god vad gott. De är lite hårda och så kalla med. Det är, ja. Oh my god. Och för fan vad gott. Mm. Man fick 4 bitar var. Ja. Vi tänkte kolla in den här restaurangen nu och ta den här. Hon är en bläckfisk. Vad sa du nu? Ja, det är det. Oh my god, jag blev jätterädd. Ska vi verkligen gå här? För nu går vi i ett träd här. Det här är inte bra för någon som lider av svindel. Okej, nu ska vi se. Hur i helvete ska vi gå upp för de här då? Alltså jag får nej, knappt plats med min tå. Nej, men sluta nu. Okay. Jo. Kom nu Sandra, det här är äventyr. Vi ska bara till middagen. Ja, det är verkligen fångar på fortet det här. Japp. Japp. Fan, om du hade trillat där, din röv hade ju liksom. Bra jobbat. Fint. Åh, oh, herregud. Vi ska bara till middag. Middag, ska bara till middag. Helt levande. Kolla, Ros har marklyft. Nej men jag kan inte titta på någon som kör marklyft här nu Sandra, för i helvete. Sandra blev så exalterad, det finns ett utegym här nere. Vi kan gå och kolla på det sen. Jag kan bara, kan jag få ta mig liksom levande över den här fucking bron först? Sluta gå så fort. Sandra. Nej. Sandra. Okej, en bro till. Det här klarar vi. Varför är inte jag den tryggaste personen? Nej. Du någonsin. Nej. Håller nej. Med. Det här var väl ändå nytänk. Fuck och gå på stranden om vi poolen. Vi tar bron till restaurangen. We can do it. Jag får en massage. Vart? Oh, där är hon. Där är hon. Jag ska boka massage imorgon. Hello. Oj, det är bara 4 kilometer kvar. Kom igen nu. Kom igen Sandra. Kom igen. Kom nu. Alltså wow, Sandra du är så fin. Åh, jag fick en rätt upp i näsan. Yes. Vi är på Zanzibar. Alltså jag älskar att jag håller för näsan som att det är skitdjupt. Jag bara. Men det är typ en grej. Vi tjejer måste hålla för näsan. Jag har inte gjort så det. Jo, jag har också för näsan. Alltså det är någonting som inte fungerar. Kallsup är så äckligt. Lägg och pappa var här nu.
Oh God, kom den tillbaka nu? Jag tror det. Var det ett pip? Ja, alltså vi har precis fått strömavbrott och haft det ganska länge. Vi har ingenting att fungera på hela dagen. Eller? Vänta. Startar du sen nu? Jag skulle precis berätta det här för er, men det verkar som att den ändå kommer igång. Eller? Nu kör vi. Är du beredd? Ja. 3, 2. Nej. Jo! Nej! Jo! Är det sant? Jo! Va? Oh my god! Nej, vad bra! På en Asien! Nej! Yeah, på en Asien! Är det här inte gången vi enade om att Asien ska på? Ja. Vi har precis varit på massage. Nej men gud, jag har aldrig varit så här glad. Alltså ni kolla hur det ser ut. Det är koket här inne. Vi bor i ett torn och vi har inga. Det här är de gardinerna vi har och de täcker inte alla fönster och det är bara osar in. Kvavt här inne. Nej men det är nog 40 grader här inne. Ja, det är det. Vi har precis varit på massage en timme var. Alltså det var så härligt. Ja, det var och det var så mysigt. Det känns typ som att det var min mamma som var så här. Alltså hon var så här jätte på ansiktet och i håret. De är så jävla gulliga. De är skitgulliga. Och så bryr sig, och så varma. De är så varma allihopa. Så det var en timme, det var superskönt. Och det kostade $60 för en timme. Värt. Nu tänkte jag, nu är ju fan Asien på. Så att jag ska göra, eller alltså Elin är tillbaka. Så att jag måste sätta mig vid datorn en snabbis. Men sen så tänkte jag Sandra, innan det blir alldeles för mörkt, så kan vi gå en sväng på stranden och se vad det är som händer intill. Fan vad nice. Vi kan gå en sväng på stranden och se vad det är som händer intill. För att vi har bara hållit oss till hotellet. Och vi har hört bra musik. Vi vill gå ut och se vad det är som händer här i närheten. För alla människor, det är sån vibe. Alltså det är sån vibe. Alla är så, Hakuna Matata, Hakuna Matata, Jumbo, Jumbo. De är skitvarna. Okej, okay, let's go. Nu Sandra måste vi bestämma oss. Ska vi gå ditåt eller hitåt? Jag känner hitåt. Jag känner dig. De spelar fotboll. Ska vi vara med? Nej. Sandra, ska vi gå in här? Ja. Det var massa folk här. Sandra, vi är sämst. Vi glömde cash, kort, vi har ingenting. Mobilen är på hotellet, vi har ingenting. Och Sandra bara, fast vänta, hur fan ska vi betala? Jag bara, ja just det. Och det blev så pinsamt nu när vi berättade för honom. För nu tror ju han att vi bara inte vill vara där. Jag bara, här hotellet är nära, vi ska bara. Fan. Han bara, you want for free? Vi bara, yes. Det blev verkligen här Hakuna Matata, vi glömde allt. Men vi ska tillbaka till hotellet, hämta och sen gå tillbaka va? Ja. Jag och Sandra gick tillbaka till stället och kolla vad jag beställt. En kycklingburgare, den ser helt sjuk ut, alltså den är jättestor. Lite såser och potatis. Sandra har beställt en pina colada. Ja. Den smakar faktiskt skit. Nej, den var jättegod. Förlåt, den var jätteäcklig. Och jag har beställt en Sprite. Så kul var det. Jag gillar inte en Sprite. Nej, jag vet. Nicka bara att den var bra. Den här var pissgod. Ja, oh, var det så? Fan vad god den var. Nice. Jag var nära på att det skulle smaka, men du är vegetarian. De har säkert jättegoda vegetariska också. Hela vårt hotell är ju vegetariskt. Gud, den var jättegod. Självklart så har jag beställt pannkakor. Och du Sandra, de här ser helt sjuka ut. De ser faktiskt jättegoda ut. Ja, jag är faktiskt sågad. De tittar på det där borta så låtsas ja, och det var så gott. Oh, nej. Det var helt okej. Alltså det är inte den bästa jag ätit, men det var helt okej. Nu är vi fulla Sandra. Nu är det bra. Ja. Nu är det bra. Det här blir avslutet på den här vloggen. Tack för att ni har tittat på den. Och glöm inte att titta på nästa. Vad är det som har hänt här? Jag tycker verkligen att ni ska titta på nästa vlogg. Där så pratar jag Sandra om apan som bor här på hotellet. Och vi tror faktiskt att vi kan ha hittat honom. Och sen så besöker vi en av världens absolut coolaste restauranger som heter The Rock. Oh my god. Och vi gör så mycket mer, så att titta på nästa vlogg. För det vill inte missa. Puss och kram.